Hello everyone. Just want to let you know that I have no YouTube membership page in my channel. So click on that blue button next to the subscribe button. You can see all the perks I have right now. Thank you very much. Enjoy the video. Hissförsöks två personer. Jag vet, jag tänkte fram dig. Nej. För helvete att inte göra något bus med den här bara. Det gick inte. Jag glömmer inte. Ja, Sebbe. Hallå, det är någon som har hissen steg. Ja. Den här är verkligen tycker jag. Den här hissen stannar på mig på vägen upp. Den har stannat för mig på vägen upp. Den här är lite större. Den här går direkt från B, 5, 6, 7, 8, 9. Va? Mm. Men det var fler personer än andra hissen. Mm. Åh jävlar vad snyggt. Med färd 1, 2, 3, 4 ska hissen till höger omvändas. Vad betyder det här? Du får visa, du får demonstrera för kameran. Vad menas med att inte öppna hissgrinden? Shit, vilken bromssträcka det är. Jag fattar. Nu öppnar du. Nej, inte på den här långsträckan. Det var lite långsträcka faktiskt. Mm. Bara en sån här liten bit. Har skickat iväg något? Nej. Då ska du kolla om den kan stanna. Nej, bara se hur det ser på oss. Du, jag tänkte så här. Vi kan skicka din kamera ner på taket. Hur då? Det är sånt som du bara mejsar. Mm. Dåliga handtag. Jag tror inte så.
Han gjorde inte öre.